Jag har precis druckit. God morgon tänkte jag säga. Hej allihopa och välkomna till en ny sminkvideo. Jag har precis druckit någon så här golden latte. Och nu är min tunga gul. Och är mina tänder. Och jag ska liksom göra mig nyårsredo. Vi får hoppas att det räddar upp sig. Jag ska sätta på lite eye patches. Oh, it was almost empty. Därifrån X-Lash. Idag hörni, ska jag, ska inte ha tuggummi hela tiden, jag ska bara ta bort lite av det gula jag har going on i min mun. Idag ska jag sminka mig med guldiga toner, men då kommer jag nog göra lite med kalla guldiga toner. För att jag gillar inte varma toner längre på mig. Jag går även in med den här, vilken jag älskar, från Sephora Lip Mask, Lip Sleeping Mask. Aha. Den bara blir så fint glans. Jag tar den mest när jag ska sova, som klart. Lip mask. Men även dagtid. När jag kommer ihåg. Det här är egentligen fredag. Men de här dagarna vet man ju inte liksom egentligen vad någon dag är nu under julledigheten. Eller när egentligen alla andra har ledigt. Jag vet inte om jag har ledigt. I och med att jag sitter här så har jag väl kanske inte så ledigt. Lite grann. Så jag är typ väldigt förvirrad över vad det är för dag. Som säkert alla. Men det är fredag. Och jag har då 2 dagar innan jag ska fira 9 år på söndag. Jag tänker att jag ska börja med ögonen. I och med att jag vill att allt ska matcha. Så att jag förhoppningsvis får en känsla av när vi gör ögonsminkningen. Vad för typ av nyans vi ska även ha på basen. För att jag har varit lite förvirrad de senaste dagarna. Och inte känt mig up for it. Jag går såklart in med MAC Paint Pot. Som ögonskuggsbas. Och det här är för att man vill att ögonskuggan ska hålla hela natten. Vem vill inte det? Och då gäller det för mig att ha ögonskuggsbas innan. Och det här är den som jag tycker är bäst. För att jag gillar att den just täcker rodnader. Man får liksom blank canvas. Och skuggorna poppar liksom. När man har den här ögonskuggsbasen. Och jag har färgen Soft Ochre. Och det är även så att i och med att jag har lite fetare ögonlock så blir det så att min mascara hamnar uppe. Jag tänker även att vi ska gå igenom 2023 samtidigt. Vad var det som hände egentligen? För det är väldigt bra att reflektera liksom kring vad det är som hänt för att just kunna bearbeta lättare. Och även så här, vara stolt över vad som har hänt. Det som jag kommer använda till ögonen idag är den här paletten från MAC. Ni ser att den är lite kallare men liksom guldig. Så främst det här partiet. Och det här är då MAC Total Poids, nej, Nude Model. Och sen har jag en eyeliner från Kat Von D. Som ni ser här. Den gick inte att tvätta bort, helt sjukt. Så det är ögonen. Och jag kommer nog behöva liksom lägga in lite bilder. För att minnas året. Alltså för jag har lite svårt att komma ihåg. Och jag älskar just Instagram. Eller Instagram. Vanliga appen här. Att man kan gå tillbaka och bara okej. Okay, vad hände egentligen januari? Men vi börjar med ögonen. Och då den skuggan. Så får vi se. Och jag använder en fluffig creaseborste från H&M. Vi började ju året med att jag hade precis liksom börjat dejta. Och jag var liksom sprudlande. Jag var så lycklig över att äntligen liksom ha träffat någon. Och det, alltså i och med att det liksom varit så lång tid när jag inte har dejtat någon. Så var det helt, alltså det var så mysigt bara ha någon i de här dystra stunderna. När det är kallt. Men jag började också känna av väldigt mycket humörsvängningar. Så liksom i slutet på varje månad, jag hade ju hormonsprall. I slutet på varje månad så kände jag, jag kände mig inte som mig själv. Jag började tvivla mycket mer på mig själv. Allt var liksom väldigt förvirrat och det var svinjobbigt att leva med det. För att jag hade varit så jäkla stabil perioden innan. Den här skuggan blir så himla så här oklar på locket. Att det är så här. Blir lite mörkare och sen blir lite ljusare. Alltså. Vi går in med den här skuggan.
Vi ska göra mörkare. I promise. Men ja, golfkanalen hade ju börjat produceras. Och jag började liksom lägga mer tid på att liksom bygga upp en följarskara på Instagram och YouTube. Men det var liksom lågsäsong. Så liksom, man visste ju inte riktigt vad som skulle hända. Nu har vi byggt upp basen här. Så vi tar bara en flat brush. Och så går vi in med den här mörka skuggan här nere. Och lägger den. Bara här på. Just det, jag åkte till Torrevieja i januari och spelade in massa golfvideor. Jag vet inte, jag vill bara få första slaget iväg och att vi ska göra det här smidigt. Som publicerades senare under den våren. Och liksom insåg att det är det här jag vill göra. Jag vill åka på golfresor med då min agent Johanna och min filmare och redigerare Gustav. Jag hade så fruktansvärt kul. Och det är också det som har präglat hela det här året. Just de två skulle jag säga. Jag tar en fluffig borste för att blanda ut det här. Tar den här skuggan. Ska vi göra en cut crease? Så att de här skuggorna kommer fram bättre. Då går vi in med paintpot igen. Och med platt borste. Och sen så cutting the crease. Man vill ju såklart att det ska synas. Och den otroliga liksom träningsmoralen man hade under hösten när jag och Elin började gymma väldigt tidigt fortsatte. Men ändå inte på samma sätt, för när man så här börjar dejta någon så är det också bra att man liksom prioriterar den personen också. Så det var inte samma dedikation. Men jag var också sjuk väldigt mycket, vilket jag även har varit nu upplever jag. Okej, och nu går vi in med den här guldiga skuggan. Ser ni att de är lite kallare de här? Och det tycker jag är så snyggt. At the moment. Och sen är det mycket snyggare det blev just för att jag cutting the crease. För att det har någonting att fästa på. Nu var jag in med den här skuggan. Vi går in med den här pennan då för Kat Von D som heter Bronzite Gold 25. Vi kommer nog lägga på mer sen. Den är lite så här guldgrön den här skuggan, vilket jag verkligen gillar. Det blir lite annorlunda. Vi tar en eyeliner med från Pat McGrath. Drar liksom en linje som relativt liksom följer nedifrånsraden. Och sen kan man liksom börja nerifrån. Och sen jobba sig inåt. Alltså jag älskar att göra ögonen först, det var så länge sedan nu. Men det bästa är ju verkligen just att man kan... Alltså det blir så jäkla fint när man väl får på sig lite foundation. Den här älskar jag att använda som ni ser väldigt mycket. För att den alltså bara ger en massa lyster. Den, ja, det är en toner och hide moisturizer i en. Och den är väldigt så här, snäll mot huden och bara återfuktar. Som ni ser, använt så mycket av den här, Laneige.
Creamskin. Och i och med att jag hade ju problem med att jag fick utslag av retinol, mod blev så torr, det var så jäkla obehagligt. So I stay with this. Alltså den här har jag haft så många år. Så älskar den. Och nu kommer en produkt som jag älskar att ha nu på vintern. Och det är Skin Treat Dryness Repair Face Cream. Och den här är så tjock. Ni kommer se. Alltså den, ni ser när man liksom tar den. Att den är så. Den är så nice. Och ha under smink just på höga punkterna. För då kommer du inte se liksom. Alltså för er som är torra. Jag är dock normal hud. Och gillar den här, ni ser. Alltså. Så nice. Så den här använder jag väldigt mycket nu. Under vintern. Nej, men det som hände sen var ju att jag insåg att jag är äntligen kär igen. Så jag blev kär igen 2023. Och det, bara det är ju så jäkla kul. Jag åkte till Torrevieja igen och spelade massa golf. Spelade svin dålig golf och bara såhär, det här kommer aldrig bli någonting. Gick på massa event. Fortsatte att träna. Spela in golfvideor. Ja. Och sen där någonstans i maj så blev jag singel igen. Extremt tråkigt. Nu ser jag min primer. Studio Radiance. Från MAC. Också lite så här moisturizer-aktig. Men absolut liksom mer primer. Nu är jag så taggad på foundation. Jag kommer använda NARS Long Light Reflective Foundation. För att den här är fulltäckande. Men den ser aldrig fulltäckande ut. Utan, eller det ser fulltäckande. Men det ser liksom absolut inte kakigt. Det ser inte torrt ut. Det ser ut som jäklar vad bra hyr du har. Och det är ju exakt vad man vill ha liksom på nyår. Fulltäckande glam men återfuktande. Och jag använder färgen Vena. Och Kajas borste här. F13. Oj, den var lite ljus. Men hellre för ljus än för mörk. För det är lättare att rädda upp. Och vi kommer typ mest bara applicera det här. För att jag gillar typ inte att ta in det här i huden bara med borste. För jag tycker inte att det blir så bra resultat. Och nu kan man då spraya och ta sin svamp från Kaja. Älskar den här svampen. Och sen en ride or die that you look. Alltså jag älskar den här. Jag var hemma hos föräldrarna över jul. Och då inte hade med mig städningsspray. Och jag hatade smink. Kolla, nu matchar det så bra. Och jag hatade mitt smink så mycket. Och jag gissar att det var just av den anledningen. Nej, men så jag blev singel i maj. Och mådde väldigt bra hela den sommaren. Och hela den sommaren var ju liksom att hela golfkanalen, alltså det, jag längtar så mycket till sommaren nu för att just vara tillbaka i den där bubblan där allting kretsade kring golfkanalen liksom, tyvärr, men massa bekräftelse liksom på sociala medier, liksom siffrorna gick så bra, alla videor gick så jäkla bra till skillnad från nu när det låg säsong. Och det var bara roligt att verkligen göra någonting helt annat än vad man har gjort tidigare i livet. Så det var en fröjd. Vi ska gå in med concealer från Tarte C Power Flex i färgen 21. Den här är väldigt fulltäckande också. Men också återfuktande. Så jag tycker den här är superfin. Man behöver inte så mycket av den. Jag är faktiskt lite sugen på att applicera lite med en borste och sen trycka in med en svamp. I och med att vi har ändå linjer här så vi vill inte förstöra. Så liksom dutta in. Och liksom dra lite ner så. Och det här är en Kaja E20. Jag tror det här är en kostade borste. Och går även lite här under. Vi kommer ju sätta på krämbronzer. Men
Och nu kan vi gå in med svampen för att bara dutta in här under. Är den så fin? Och här någonstans i juni så började jag äta p-piller igen. Och min kropp då började förändras. Väldigt, väldigt drastiskt. För varje dag var jag så här. Ja, där var brösten tillbaka. Ja, där är liksom... Nej, men jag bara kände hur jag växte på kroppen. Och det var väldigt jobbigt att det gick så snabbt. För att man hade vant sig ett tag. Ja, ah, men det ser ut så här. Sen bara bam, p-pillerna igen. Och då bara, hjälp. Så det har varit, alltså fortfarande. Sen jag började med p-piller tills nu, när jag inte varit på p-piller i 2 månader. Så mår jag dåligt över min kropp. För att, ja men det ligger i att jag såg från dag till dag hur den förändrades. Och att jag liksom på ett sätt gick tillbaka till min gamla kropp. Och det är därför jag slutade med p-piller, för att jag ville inte gå upp i vikt. Och det var inte att jag gick upp i vikt, utan det var att, eller egentligen när jag började äta p-piller igen, så, alltså jag var så sugen på allt. Jag ville äta allt, jag ville äta hela tiden. Och det är inget fel med det, men det var så himla nytt att man just fick ett sug på ett helt nytt sätt. Men det också är att p-piller liksom binder vätska, och det är det som då blev problemet i mitt fall, och därför anledningen till att jag slutade. Krämbronzer. Jag kommer gå in. Det här är kanske lite oväntat. Pat McGrath MD22. Den här concealer. Jag känner att jag måste använda den. Så vi trycker ut, tar ut lite concealer på handen. Jag tror ändå att det här är en bra färg. Tar på en borste. Gud vad den är pigmenterad. Oj, hjälp, hjälp. Den matchar otroligt bra med skuggan uppe, eller hur? Och den här borsten från Kaja älskar jag. F15. För just krämbronzer. Eller krämprodukter av olika slag. Och krämrouge så tar vi den här från Ilia. In the Mood. Vi tar samma borste för att bara liksom få in skuggorna, de färgerna. Ja, och sen var ju sommaren där jag cyklade Gotland runt. Så himla roligt. Jag var på Mallis med Matilda. Jag var med på massa roliga golftävlingar liksom med andra golfprofiler typ. Och det var så jäkla roligt. Så jag hade en otrolig, otrolig sommar. Jag ska ta butter från Fenty Beauty. Dutta in concealern. Ser ni vilket ljus det blir? Och den här tycker jag är väldigt, väldigt fin. För att det är väldigt så små korn. Den ljusar upp för att den är lite, lite gulare. Den, ja, lägger sig bara liksom matt under ögonen. Och gör inte att det liksom krysar under dagen. Oj, vad fint. Oj, oj, oj. Och så kan vi även ta lite i locket. Och det här doftar så, så gott också. Och Fenty finns ju i liten förpackning. På Sephora. Om man vill testa en liten. Sen för att få lite mer så airbrushed ansikte. Alltså jag lovar. Då ska vi gå in med den här från Dior. Alltså. Jag hade den här idag. Och jag är verkligen så här: wow. Att man såg så himla. Ja, airbrushed ut. Alltså ansiktet såg liksom photoshoppat ut. Det blir liksom ett litet lyster. Litet glow. Nu ser så här fräscht ut. Så där är Dior. 2 neutral. Så jag tar det exakt i hela ansiktet. Så. Just, jag ändrade formen på brynen.
Jag har haft tydligen extremt tjocka ögonbryn. Och så sa Nora bara, men ska du inte testa lite smalare? Och det gjorde jag. Och jag älskar att ha smala ögonbryn. För jag har ju haft så tjocka. Alltså jag är född med typ så här tjocka ögonbryn. Så just att ändra formen på det, det var så, så nice. Nu är basen klar. Vi ska gå in med bronzer och rouge och lite highlighter och så. Vi går in med ögonskyddspaletten och tar första skuggan. Och nu vill jag lägga den här pennan i vattenlinjen. Om den syns. Lite. Och sen här highlighterpaletten från Jason Wu. Älskar jag. Så vi går in med den skuggan. I mitten. Bara lägger här inne. Nej, men jag tror att det här året, jag har aldrig skrattat så mycket på ett helt år som det här året. Och det är för att jag har haft så himla roliga människor runt omkring mig. Obviously. Och det känns så kul. Och jag känner verkligen så här att jag har förlängt livet med 8 år typ av det här året. Så det hoppas jag verkligen kommer vara liksom grejen nästa år också. Att jag kommer skratta enormt mycket. Men sen var det ju inte riktigt så när sommaren var över. För då mådde jag inte lika bra. Jag tar en eyeliner från Kylie. För en 010 Shimmer Brown. Och lägger den här uppe. Och ska vi ha den där nere också? Lite eller? Nu tycker jag att det börjar ta sig här, sminkningen. Vi ska gå in med bronzer och rouge. Men jag tycker att den här från Pat McGrath la sig väldigt, väldigt fint. Speciellt om man gör så här på handen. Så vi går in lite med Kaja, That You Will Look. Jag tror att vi torkar lite. Nej, men efter sommaren så blev jag... Jag hade typ inte varit själv på så här 3 månader. Jag hade inte umgåtts med mig själv, jag hade inte uppskattat att vara med mig själv. Det var bara liksom, jag kände mig osäker, jag kände att ingen ville ha mig. Men gud, alltså det var jobbigt. Så därför när jag kom in på hösten så var det så här, nu måste jag vara mig själv. Jag kände så här, gud jag måste typ boka en så här ensam resa. Det blev inte av. Jag hade velat ut och resa själv, men det hände inte, ska jag säga. Men jag tog liksom upp kontakten igen med min livscoach och ja, spenderade mer tid hemma och hittade tillbaka till liksom kärleken till mig själv och alltså mådde så mycket bättre. Och det är väl där jag också är nu. Men alltså det har varit de senaste 2 månaderna, alltså november, december. Jag har varit såhär, jag vet inte. Jag har känt, förmodligen för att jag började träffa den här killen då för 1 år sedan. Och han har varit jättemycket mina tankar. För att förra året, då var man inte ensam nu. Men nu är man det. Och då, det blev så himla tydligt. Att just det, jag är ju singel igen. Och det kändes så där faktiskt. Och sen om man inte känner att man riktigt till riktigt på sociala medier. Men det kände jag aldrig. Jag har aldrig tyckt att jag har varit tillräckligt bra på sociala medier. Jag har alltid känt att jag har gjort er besviken eller mig själv besviken, vilket är samma sak. Men hallå, jag har jobbat hela tiden med det här i snart 3 år. Jag gör någonting bra. Alltså jag måste bara lägga ner. Och liksom så här, det jag gör, jag kommer. Vissa videor är inte 100% liksom asbra. Så den här kanske inte är svinbra. Men jag släppte en svinbra video senast med när jag testade Lululemon-kläder. Eller när jag testade kläder på Gina. Alla de grejerna. Att det är okej att inte vara på topp hela tiden.
Och sen så bara jämför man sig med alla, just det, alla som gör giveaways. Och så får de så jäkla mycket följare. Och jag liksom står stilla för att jag gör inget extravagant liksom. Men att det är okej. Men det är det man tragglar sig. Gud vad jag behöver en läpp nu, känner jag. Men ja, det har varit ett otroligt, otroligt bra år. Ja, alltså jag är så tacksam för allt som har hänt. Och sommaren var alltså sinnessjuk. Jag vet att nästa sommar kommer vara ännu roligare. Och jag kommer göra träningsläger. Jag kommer driva träningsläger som jag gör själv tillsammans med mitt team. Känns helt sinnessjukt. Det är liksom ingen stor finansiär, utan det är liksom, det är vi. Och det känns så himla roligt. Nu ska vi hitta bronser som matchar. Jag hittade 2 bronsers från Laura Mercier. Den här är liksom skrapad i. Vad händer? Så det här är Matte Radiance Baked Bronzer 3. Candle Glow Sheer Perfecting Powder. Vi testar den här. Det känns inte som att den kommer ge så mycket. Men det kanske är tillräckligt. Jag behöver ju inte. Nej, men det här var jättebra. Jag behöver ju inte så mycket. Men det bästa som hände 2023 är att jag köpte lägenhet. Och att jag vågade satsa på golfkanalen. Och att jag har haft så jäkla roligt. Att jag liksom vågat dejta. Jag vågat känna känslor. Jag har bara vågat. Vågat sälja lägenheten. Vågat, även fast det är världens sämsta period att sälja i. Vågat köpa ny lägenhet. Allt sånt där har jag vågat. Och nu ska jag våga mig på den här råsen. Hourglass Ambient Incandescent Electra. Nu känns det bra faktiskt här, hörni. Och sen för att det här ska sitta hela natten, så ska vi ha All Nighter Setting Spray. Oj! Vad den är slut. Okej, jag hämtade hela den här. Vilken ska... Alltså det känns som att jag har gjort den här ögonsminkningen relativt nyligen. Jag ska se om jag kan hitta något roligt glitter. Vi testar den här. Nu gör vi en klassisk läpp här. Men ni frågar om dem. Lip Contour Spice Girls. Från Huda Beauty. Så vi kollar i glitterlådan nu? Ja, efter någonting som kan göra det här ännu mer coolt liksom. Vi får se om det här förstör. Hallå? Det här är då MAC to Born to Beam. Interesting name. Det blir nog bara ännu mer guld. Åh, vad fint. Men jag gillar just att den är lite grön i tonen. Väldigt fin. Alltså, ser ni? Och nu ska vi gå in med mascara som förmodligen kommer liksom ändra allt. Eller ska vi liksom göra det mörkare? Vad känner vi? Ni är svårt att uttala er för ni är där hemma. Vi går in med den här skuggan. Och lägger den i övergången typ. Så att det inte blir så supertydligt att det är en eyeliner, eller hur? Alltså jag har verkligen gurkmeja i hela tänderna. Det här blir fint. Och kanske gå in lite mer smoky, smoky, smoky. Det är ju trots allt nyår. Nu kör vi mascara. Och då kör vi Vans Va Volume. Jag älskar den här.
Och så tar jag min favorit. Oh. Från Sephora i färgen Matte 02. Och så tar vi det här glosset från LH Cosmetics. Som jag har använt extremt mycket. Ser ni? Vad sjukt. Mm. Och så tar vi Kaja That Dual Look. Och så tar vi Allnighter Setting Spray. Och sen så ska jag gå och sätta på mig min klänning som jag hade tänkt ta på mig. Det här är då klänningen. Det var den jag hittade på Mango. Och jag tror faktiskt håret i år, alltså, kommer vara mycket mer low key än vad jag brukar ha. Alltså jag brukar ha så superlockigt, alltså med de här heatless curlsen. Men jag orkar inte det längre. Jag vill ha så här typ. Och sen luggen ska ju fixas. Men det här var inte bra. Uppsatt? Nej. Man behöver definitivt fixa luggen. Men något sånt här. Och den här klänningen, som sagt, det ser ut så här. Den, jag ska fixa den. För grejen är, den är helt rak. Jag måste fixa den så att den ser ut så här. Och jag ska göra det på TikTok. Så ni kommer säkert att sätta den på TikTok. Men så här blir sminkningen. Jag tror typ att jag kommer ha typ exakt så här på nyårsafton. Jag tycker om alltså allt. Åh gud. Huden ser så nice ut. Kanske att vi liksom, ja, under ögonen tar vårt Dior-puder. Och just sätter lite. För att det inte ska blänka för mycket. Utan bara så att det ser fräscht ut. Så. Men ja, så här blev det. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att hänga med. Och att ni blev inspirerade. Dels utav mitt år. Nej, men främst utav sminkningen. Och att just det här året handlade om att våga. Jag undrar vad liksom nästa års ledord kommer bli. Jag kanske borde ringa min livscoach och just prata lite om vad som händer nästa år. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses igen i nästa. Hejdå!